Oavsett om vi befinner oss hemma eller på jobbet finns risk för att en brand kan uppstå. Vissa miljöer är dessutom mer utsatta än andra. Så hur kan vi skydda oss och uppnå en god brandsäkerhet? Larmsystem och brandsläckare är såklart viktiga, men att enbart förlita sig på teknik är både kostsamt och ineffektivt. Ett bra brandskydd handlar om så mycket mer. Därför jobbar vi på Anticimex utifrån perspektivet MTO. Människan, tekniken, organisationen. Begreppet har sitt ursprung inom kärnkraftsindustrins incidenter under 80-talet. Där man genom att inte bara se över teknik utan även tog hänsyn till människans och organisationens roller lyckades minska antalet olyckor. Genom att arbeta med ett MTO-perspektiv i brandskyddsarbetet kan barriärer byggas upp som på olika sätt förebygger och skyddar mot brand och andra olyckor. Organisationen utgör grunden för ett bra brandskydd. Våra lagar ställer höga krav på att verksamheter och anställda ska skyddas mot brand och andra risker. Det är ledningens ansvar att upprätthålla en organisation som både förebygger bränder och kan begränsa skador vid en eventuell brand. Med en tydlig arbetsfördelning, brandskyddspolicy och rutiner som alla känner till minskar inte bara risken för missförstånd, konflikter och stress utan också olyckorna. Men arbetet ska inte bara planeras och genomföras utan också följas upp och dokumenteras, exempelvis med support av egenkontroll och checklistor. Människan bidrar till att många risker kan förebyggas och att incidenter undviks, men det krävs kunskap. Om man känner till att utrymningsvägarna måste hållas fria, minskar risken att bråte ställs i vägen. Och förstår man branddörrarnas funktion, minskar sannolikheten att de felaktigt ställs upp. Vid en brand är det just medarbetarnas agerande som ofta räddar liv och egendom. Men det behövs mod och beslutsamhet att agera. Denna trygghet kommer med rätt utbildning, såsom regelbunden träning och inövade rutiner. Tekniken, såsom installationer och utrustning, är den sista barriären och är ett stöd om en brand trots allt skulle uppstå. Kan brandcellerna begränsa eldens spridning? Är släckutrustning och utrymningsvägar tillgängliga? Fungerar hjärtstartaren om man behöver använda den? Ja, när tekniken fungerar som den ska finns de bästa förutsättningarna att begränsa skador som kan uppstå vid en brand. Ett bra och effektivt brandskydd är med andra ord beroende av att alla dessa tre delar, människan, tekniken och organisationen, fungerar och är i samspel med varandra. Vi på Anticimex erbjuder brandskyddstjänster där vi hjälper verksamheter att ta ett helhetsgrepp om sitt brandskydd. Vill du veta mer? Kontakta oss.